Dante Bocco får Ludvig Collin i sulken istället för Adrian. Det har nästan blivit lite snack om att Adrian kör hästen bättre än något som Adrian har bekräftat att du också tycker. Stämmer det här? Ja, men det stämmer att han har ju gått lite bättre fördel de senaste, eller mycket bättre fördel de senaste åren. Vad ska du göra idag då? För han ska du kopiera Adrian liksom? Nej, jag ligger inte så fint i jänkarvagnen som han gör, men jag får göra mitt bästa. Hur tror du det går? Nej, men hästen har känts fin enligt Adrian. Jag sitter ju sällan upp bakom honom mer än när han ska värmas och sådär. Så, men Adrian har varit väldigt nöjd med honom. Till och med lite bättre i senaste jobbet än vad han var inför senaste loppet. Pallar han att springa spets för 2-1? Ja, om man vill så gör han det. Vill du det? Jag vill det. Jag är numera lite rädd för smuts och sådär. Så jag kör helst i ledningen. Hur god är segerchansen? Ja, men jag tror att han har bra chans hästen. Han möter ju det absolut värsta motståndare. Även om det är 3-4 stycken motståndare som är bra i ordning. Och sådär, så Sorbet och Nurmos häst och sådär. Men jag ska prova ledningen idag i alla fall. Så ska vi byta huvudlag på honom. Vi ska lägga på ett norskt huvudlag. Upstate Face i lopp 12 är vi lite spända på. Hur spänner du inför det här? Ja, det är jättefin häst. Han började bra som 2-åring där var 4 med galopp på 16 tid. Och sen började strula, bli lite förkyld och lite sådär. Sen har vi tagit det lugnt med honom och bara tränat på hela vintern. Tränat jättefint. Är det en kanon? Nej, det är svårt att säga. Det bestäms efter att de har gjort en 3-4-5 starter åt vilket håll de går. Men han har kapacitet, riktigt bra kapacitet hästar. Hur kommer du köra? Det är väldigt få hästar med och du gillar inte smuts, sa du förut. Nej, om man inte konstrar sådär så kör jag gärna i ledningen. Lycka till! Tack så mycket!